Nu gubbe. Ett, två. Kära bror, vad det här är för buller och bång. Men det är ingen dera. Endast kooperativa blåsorkesten Vårtan som uppvaktar dig med musik idag på din födelsedag. Det är visserligen dåliga tider, men därför behöver du inte vara otidig mot oss som uppvaktar dig så tidigt på morgonen. Utan du ska istället sätta värde på att vi gör dig den äran. Fylla, ja, fylla kan man göra varje dag en polisrapport. Men fylla år gör man blott en gång om året. Och det är dag som du behagar fylla. Därför har vi, dina närmaste vänner, beslutat att överlämna till dig som gåva en helåda Monopolets bästa cigarrer. Bästa därför att även kunna rökas inomhus. Tacka, ja, det får du göra sedan. Gubbarna i Priffegänget giver dig en kristallskål utav brunt metallglas fylld till bredden av friska, härliga rosor, tillverkade kvartsmakare Pärdoms änka utav prima siden. Lukten, ja, den har vi satt på själva. Bli inte rörd för det, kära bror. Det är inte slutet nu. Brandkårens frivilliga planteringskommitté överlämnar till dig en blågul flagga lagom att uppsätta på din kolonistuga. Och skulle du händelsevis inte ha en sån, så kan du med stor fördel placeras i axeln på din lilla motorbåt, vilken du alltid brukar ro själv. Varsågod, bror lilla. Det var ingenting att tacka för. Leve födelsedagsbarnet. Leve det. Hipp, hipp. Ra, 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 ra. Denna sång utförs av en avdelning hos sångföreningen Galten, vilken alltid sjunger vid namns- och födelsedagar. Specialitet begravningar och särskilt låg takta vid svärmödars begravning. Kooperativa blåsorkesten Vårtan var nog vänlig att informera till sången så att den oratoriska klangfullheten kom till sin harmoniska fördel. Jag förstår så väl, kära bror, att du vill bjuda på en liten vägare gott. Och vi säger naturligtvis inte nej till det, må du tro. Och medan vi dricker denna lilla välgångsskål så kan ju musiken spela lite stycke för dig. För jag ser att de alla redan har fått sin lilla ranson ut i köket. Då du, kära bror, lika väl som vi är jazzhatare, så vill musiken spela ett musikstycke där gamla, hedliga svenska rytmen gör sig gällande. Du, såsom son till en hoboist i livgard, fick redan som gosse sätta dig in ut i musikens sköna irrgångar. Och jag vet en bit som du alltid gillat och som i flera tillfällen du begärt på restaurangerna men tyvärr aldrig fått höra, tack vare jazzflugan. Det går till och med ett rykte att du förordnar ditt testamente att den ska spelas vid din begravning. Nu får vi också höra den. Bror, att du är alldeles galen i biten. Vi får ta om den igen då. Tack för idag,
kära Rosa ska du ha. Nu ska vi be på avlägsen oss så att du blir tillfälle att ordna din klättel till kvällen då det stora rätta sjöslaget kommer. Ja, farväl, farväl då, bror. Hej, hej, hej.